Här har jag triklormetan, så ett kol, så där, ett väte och så sen så har jag tre stycken klor. Jag ritar den på det här sättet för att få lite variation, så där. Titta på elektronegativiteterna, så ser jag att varje klor sliter ganska häftigt i de här kovalenta bindningarna som finns här. Så det är polärkovalenta bindningar här där elektronerna dras mot kloret, så vi får en partiell minusladdning där. Så sedan så har vi då att eftersom elektronerna drar dit, sedan har vi kol som har ett värde på 2,5 och väte som har ett värde på 2,1 på Paulins skala, så kommer vi att få ett delta plus här i den här delen någonstans, och vi kommer att ta delta minus i den regionen. Så det gör att vi kommer att få två stycken områden. Ett är delta positivt och ett delta negativt. Så jag kan dela med den här kniven tyngdpunkten för de positiva och tyngdpunkten för de negativa. De sammanfaller inte. Alltså har jag en dipolmolekyl. Så det här är alltså en molekyl. Så, dipolmolekyl.